Var tredje svensk reser bort inom Sverige över jul och många tycks då vilja åka tåg. Enligt en SIFO-undersökning beställd av SJ så väljer flest tåget. Dessutom börjar det bli fullt inför jul. SJ säger att bokningarna i år ökat med 6% jämfört med året före. Många avgångar är redan fulla, främst på sträckor riktning norrut från söder. Det borde vara billigare att åka tåg, helt klart. Varför då? Just för att det är det bästa alternativet för miljön.